där. Göteborg. Ska se om bilden är bra. En stadstur idag blir det. Sikta mot att springa till Ängelsbergen. Kanske en mil, kanske två. Vi får se. Bakom mig Älvsborgs bron. Och här borta operan. Så det är bra tur. Kör vi järnet. Jag pratar för mig själv. Mitt i stan. Fiskekyrka. Alla tror jag är galen. Men det är bra. En liten stadstur blev det idag. Så på väg upp på sitt fiskekyrka. Fiskekyrka. Och det var Göteborg. Nu blir det mot Haga, sen upp mot Linnéplatsen, så kör vi järnet. Men det är bra, fint väder är det. Fäske vet du. Ah, det är gött. Slottsskogen. 24 mars. Lite fåglar änder runt omkring. Fint väder. Ganska behagligt. Tagit mig 7,8 kilometer. Så det är bra. Bra skit. Här har jag funnit ett bo, ett så kallat näste. Här bor guldsparven. Nu tar batteriet slut. Ja, det är då fan. Episk resa genom börja backa plan här då. Hjalmar Brantingsplatsen även kallad. In på stan, längs med kajen, längs med hamnen, Linnéplatsen, upp mot Ängelsbergen, Botaniska, tillbaka över Götaälvbron igen ner här. I huvud taget en bra resa, en väldigt vacker plats. Kan man se landskapet här, fruktansvärt fint. Påminner mycket om Karibien faktiskt. Jag tänker på Jamaica. Jag ser Kuba framför mig. Jag tänker Raul Castro tänker jag. Jag tänker Fidel. Jag har också fångster här. Ta lite närmare titt. Ser vi att jag har en kaffe har hittat. Fynd på pressbyrån. Sen är det ju till Laborg va. Så naturligtvis lite fisk. För fisk ska man ha. Makrill rökt. Så, åker jag hem. Tack för idag, hej för idag.